En strömlinjeformad kroppen möjliggör höga hastigheter genom bara några kraftfulla skador. Mitt uppe på huvudet sitter blåsåret och därigenom delfinen andas. Det är också genom blåsåret som alla delfinens ljud skapas. Ljuden gör att de snabbt och enkelt kan meddela sig med varandra och skaffa viktig information. Den goda kommunikationen ökar möjligheten att lösa olika problem tillsammans. Att hjälpas åt är en nödvändighet för överlevnad. Thank you.